fortsätta med figurer lite grann till. Nu har jag ritat upp två stycken rektanglar här. Och automatiskt här så placeras en lite framför den andra. Om jag har på pilen här så kan jag dra den här också. Jag går på den här så drar jag den. Så ser ni att den här hamnar alltid framför. Det är inte säkert att jag vill att det ska vara så. Utan jag vill kanske att den andra ska vara att den här ska vara framför. Och då kan jag göra så att jag markerar den. Då kommer det fram en massa olika grejer här. Sen de här grejerna är väldigt bra att ha. Därför att om jag trycker på den där nu, då hamnar den bakom. Så den här, alltså att man skickar bakåt. Nu skickar jag den här figuren bakom den andra. Så kan jag tvärtom också, jag kan skicka den framåt. Så att den hamnar framför igen. Så det är en jättebra funktion. För ofta är det så att man vill att någon ska vara framför eller bakom. Vi ska kolla igenom alla de här. Den där. Ja, den flyttar jag bara helt enkelt. Det kan jag lika gärna gå direkt på den och göra. Så det spelar ingen roll. Så det är flytta. Den där. Om jag går på den. Då kan jag ta tag i den här. Nej, nu var det fel. Och så kan jag snurra runt den. Så, men då måste man stå där uppe. Den där ska vi hoppa över. Och den där genomskinlighet. Där ska vi också hoppa över. Gruppera däremot ska vi göra så småningom. Duplicera. Jag kan göra flera av samma. Jag klickar på den och då blir det en till. Nu tror jag tar bort den där. Så den vill jag inte ha. Större. Eller mindre. Figur. Och den sista ska vi också hoppa över. Den här var det vi skulle gå på. Där det står gruppera. Det man kan göra då, vi klickar på sidan så vi kommer bort ifrån det. Och så drar jag bara, jag kan gå ut och så kan jag dra en ruta så här. Då är båda de här objekterna med. Problemet här nu, det är att de här är var för sig. Eller det kan ju vara bra också, det beror på vad man vill ha. Men, jag kanske vill att de ska sitta ihop de här. Då trycker jag på den där och gruppera. Då är det här som att det blir en figur. Så om jag tar tag här någonstans, då kan jag dra båda två. Så då sitter de ihop. Till exempel kan det vara bra om man har en figur och så har man någon slags figurtext som man skriver under. Då kan man gruppera och sätta ihop dem. Jag kan visa det alldeles strax också. Sen kan det vara så att man vill inte ha det här. Nu har jag bestämt mig att nej, men jag vill inte ha så här i alla fall. Jag vill att de ska vara isär. Ja, men då trycker jag på den igen bara. Då löser jag upp den här. Och så är den lös. För ofta gör jag till exempel att jag har... Ja, vi låter den vara så där. Och så skriver jag text. Jag går in där och så ska jag skriva rektanglar. Nu kan jag ta tag i den här och flytta den som jag vill. Jag vill sätta den här under. Så. Och så har jag gjort det där. Men nu vill jag att den här ska ju vara där. Den vill ju vara, jag vill ha den där till den figuren. För ska jag flytta nu så kan jag ju flytta... Oj då. Det här blir ju struligt. Och så måste jag flytta den sen också. Jag vill att de ska vara så här. Den där ska sitta ihop så. Och den där ska vara där under. Ja, men då markerar jag alltihop. Grupperar dem. Nu kan jag dra alltihop i ett svep. Väldigt bra funktion.